Ja, men välkomna till Globala torget på Bokmässan. Vi startar dagens näst sista seminarium denna fredag. Och kom och slå er ner, ni som går runt här och ni som sitter hemma framför datorn. Spetsa öronen, för det kommer att bli ett intressant samtal som heter Den otyglade skönheten, vilket också är en bok som kommer att säljas här nere efter seminariet. Så passa på, och ni kan få den signerad, jag är övertygad om, av Stefan här. Louise Lindfors leder samtalet och Stefan Jonsson är den som, så att säga, ska prata. Varsågod Louise, du får ordet. Stort tack Björn, varmt välkomna. Vi håller väl ångan uppe här på Globala torgets scen. Vi har fokus på både klimatkrisen, Ukrainas, våra tuffa kriser i vår tid. Och ett underliggande tema för alla de här samtalen som har ägt rum på den här scenen har ju givetvis varit också demokratins utmaning. Så det är en tacksam möjlighet att sitta och samtala just idag med Stefan Jonsson om den bok som du har skrivit, som har en underrubrik som lyder Fem saker konsten vet om demokratin. Stefan ska få presentera sig lite mer ingående. Jag själv heter Louise Lindfors, jag är generalsekreterare i Afrikagrupperna. Men vi är ju en solidaritetsorganisation som har jobbat i södra Afrika just med demokratifrågor i närmare 50 år. Så det finns en tydlig koppling och ett engagemang och en stor nyfikenhet hos mig i min roll för att tala om de här sakerna. Men varmt välkommen till dig Stefan, och vill du också bara presentera dig själv lite mer djuplodande än det jag gjorde nyss? Tack. Tack, och tack alla ni som sitter här. Jag hoppas det kommer några mer. Det här är verkligen värt att tala om, precis som många andra saker under bokmässan. Men jag heter Stefan Jonsson. Jag är forskare och lärare vid Linköpings universitet. Jag är också författare och kritiker och skrev förr i tiden väldigt mycket i Dagens Nyheter. Och förhållandevis mycket, även om vad ska jag säga, globala kulturfrågor och en hel del om Afrika, och under 80-talets sista år och 90-talets första år något, och även om Sydafrika. Jag är essayist, så att jag skriver sakprosa i en konstnärlig form, skulle man kunna säga, där jag nästan alltid använder konstverk, litteratur, filmer, bilder och andra sorters kulturella uttryck för att försöka förstå vad de kan lära oss om samhället och hur de kan lära oss att se samhället på nya sätt. Och nu har jag skrivit en bok som heter Den otycklade skönheten, fem saker konsten vet om demokratin. Och det är en bok som är skriven i tiden. Och det är en bok som är skriven mot den avdemokratisering som pågår egentligen i hela världen, skulle vi kunna säga. Där demokratin utmanas av nya auktoritära, nationalistiska, till och med fascistiska försök att styra istället. Och då är det så. Och det har vi fått lära oss på den här scenen, inte minst genom de här arrangemangen av Afrikagrupperna på temat Sydafrika. Vi har haft flera gäster från Sydafrika här som har varit uppe på den här scenen och talat om poesi, litteratur, som ett sätt att demokratisera det sydafrikanska samhället. Och vi har haft poeter och författare här uppe från Sydafrika som har, vad ska jag säga, vittnat om kulturens och konstens förmåga att både säga emot regimen, och i synnerhet under den tid då det var en rasistisk apartheidregim, men också idag när det gäller att skapa ett nytt samhälle och för att få människor att förstå vad det är som gör människor till ett samhälle och hur de kan hålla ihop och bygga detta samhälle. Och min bok handlar inte om Sydafrika, men den handlar om precis de frågorna och de processerna. Och de exempel jag har, de hämtar jag
från filmens, konstens, litteraturens politiska historia på olika håll runt om i världen. Och det är framförallt ett afrikanskt verk som jag skriver om ganska djupgående. Och det kan vi återkomma till, men det är den här Binto Veré, en afrikansk opera som handlar om migranternas väg genom Sahel och Sahara och mot Europa. Frågan är om de kommer fram. Jag kommer be dig läsa något exempel senare, så du kan ha det liksom marinerade i bakgrunden medan vi pratar. Men jag skulle också vilja prata mer om formen just för boken, för det är ju en essä, men det är också ett, vad ska man säga, en undersökning och ett både ett tolvstegsprogram och en femstegsraket. Och dess liksom underliggande fråga är lite grann det här med, vi pratar ofta om konstens roll, vi pratar om yttrandefrihet och media som ett ben i demokratin och så vidare. Men här vänder du liksom lite på steken, lite som den här, fråga inte vad du kan göra för ditt land utan vad landet kan göra för dig. Alltså, vad kan konsten, fråga istället vad konstens ärende för demokratin är, snarare än vad den ska liksom vara bra för. Och det tycker jag är en intressant approach, för vi lever i en så neoliberal marknadsanpassad verklighet att vi hela tiden håller på att försöka mäta värdet på olika saker. Och det du jobbar verkligen emot i den här boken är ju just den önskan och det begäret som finns där i den här populismen och som du säger i liksom demokratins förfall. Men om vi skulle gå in lite grann på, för jag tycker också att det är intressant det som du är inne på med de bilder och konstens så att säga faktiska funktion i att bygga demokrati. Jag vet inte om du har säkert läst Tyler Stovalls bok White Freedom, och jag vet att du är intresserad av det postkoloniala och hur vi ska återuppbygga, liksom, hur vi ska hitta en ny väg till demokratins själva ärende och vinna liksom en kraft för det, att få människor att tro på demokratin igen. Och där har ju just, nu var du inne på ditt afrikanska exempel här, men också just att det postkoloniala projektet på något sätt måste bryta igenom den tanketradition och hela det liksom akademiska kanske fält som vi ändå befinner oss i. Vill du kommentera lite grann bara kring det? Alltså du menar hur konsten kan hjälpa oss att bryta igenom det koloniala arvet, eller det? Ja, eller kanske hur vi ska så att säga dekolonialisera också den. Alltså vi har ju väldigt mycket manifestation i även kultur så att säga. Ja, ja. Ja, om du förstår vad jag är ute efter. Ja. Nej, men en av de där sakerna som jag skriver, boken heter ju då, undertiteln heter Fem saker konsten vet om demokratin. Och övertiteln är Den otyglade skönheten. Och det där, Den otyglade skönheten, det är ju en bra titel. Den är samtidigt lite kryptisk. Men tanken är här då att skönheten är en kraft som bryter upp och bryter ner och bryter ny väg. Eller hur man nu skulle vilja uttrycka det. Och skönheten är också då, alltså det är någonting som hela tiden sticker av eller sticker ut eller går utöver. Det är så att säga ett överskott och ett överflöd som aldrig låter sig riktigt kontrolleras. Konsten har alltid det. Och det vi kallar skönhet är ofta det. Detta överflöd av någonting som vi blir betagna av eller intagna av eller besatta av eller bara nyfikna på. Och en del av detta överflöd, det ligger i att konst, och när jag säger konst nu till er som lyssnar, då menar jag egentligen alla sorters estetiska gestaltningar. All form av skapande. Så det handlar inte bara om det som finns på museer eller det som ligger här i bokmontrarna, utan det är den mänskliga förmågan att skapa former och uttryck som ger mening åt hennes liv eller det gemensamma livet. Och en av de saker som kännetecknar detta, det är då att det, till skillnad från politik, forskning,
journalistik så är konsten gränslös. Alltså principiellt gränslös. Man kan få in precis vad som helst där. Och den är också i princip mångröstad. Det är egentligen det enda medium vi har där någon kan säga så är det. Och en annan kan säga så är det inte. Och så kan man låta det vara så. I någon slags spänning eller motsats eller kontradiktion. Och det är precis det där. Alltså den, när konsten tas i anspråk då i frigörelseprojekt och befrielseprojekt eller avkoloniseringsprojekt, så är det därför att det är kanske den första formen av kritik mot maktordningar. Och när ingen annan form av kritik är tillåten, när den är censurerad, nedstampad, satt i fängelse, då kan man i alla fall, som den rumänsk-tyska författarinnan Hertha Müller skriver, och jag citerar det i boken, då kan man i alla fall ta på sig läppstift och gå i egna kläder som man har sytt hemma istället för att köpa de som finns på varuhuset där det bara finns två modeller, för att visa omvärlden att jag finner mig inte i den här enkelriktade, monotona, totalitära ordningen som ni har skänkt oss i kommunismens Rumänien. Och det där är ett ganska bra exempel, för att på det där sättet fungerar alltid. Det är så, precis så som konsten och det man skulle kunna kalla skönheten då fungerar. Och så säger Hertha Müller där, skönheten är politisk. Och det är därför den intressantaste formen och den tidigaste formen av dekolonisering och antikolonialism och så, den, alltså, när den artikulerar sig och när den yttrar sig, så yttrar den sig i poesi, i bild, i så. Sen yttrar den sig naturligtvis på ett helt annat sätt också, det ska vi inte glömma. Det är att människor gör motstånd, att de demonstrerar, att de vägrar, att de sätter sig ner och ockuperar, och att de gör fysiskt motstånd. Och ibland till och med väpnat motstånd. Och det är den historien också. Men även där, när de gör det här motståndet, då är det, och det är ganska självklart om man tänker efter, det som ger mening åt motståndet, det är alltid en sång eller en dikt eller en berättelse eller en myt eller en bild. För att annars skulle inte de som deltog i motståndet förstå varför de gör motstånd. Vi har samtalat också väldigt mycket på den här scenen just om situationen i Ukraina, och du har ju, apropå en bild, och den här fantastiska illustrationen som en av konstverken i boken som du rör dig kring, vattendroppen. Vill du säga någonting om just det? Ja, den här vattendroppen, det kanske inte syns så bra här, men den är precis. Det här är en vattendroppe, och på ukrainska står det här: jag är en droppe i havet. Krapliga Vokiani. Och det här var en affisch. Som det uppstod 1 december på morgonen 2013 i Kiev. Natten efter ockupanterna av Majdantorget hade blivit bortdrivna, brutalt nedslagna av säkerhetspolisen, så skapades en Facebookgrupp. De kallade sig själva för strikeplakat. Och det hörs ju vad det betyder. Strikeplakat. Alltså slagplakat, slagbild på samma sätt som slagord. Och det var 8 grafiker. De gjorde affischer, och just den här affischen, den blev en slags symbol för Majdan-revolutionen, därför att morgonen därpå så var det många som hade printat ut just den här. Och så gick man till torget med den här för att visa att ja, jag är en droppe i havet som ska förändra Ukraina. Så att det här ordspråket eller det här uttrycket att jag är bara en droppe i havet spelar ingen roll, förändrades då till det här uttrycket: jag är en droppe i havet, det spelar roll vad jag gör. Så att
den här enkla bilden och sen förekommer droppen i hundratals andra varianter. Den blev droppen. Den blev en symbol för den så kallade Majdan-resningen och den ukrainska revolutionen. Den uttrycker också på ett fint sätt förhållandet mellan del och helhet, mellan individ och kollektiv i en demokratisk rörelse. Att utan droppar så är det inget hav. Men ett hav är heller ingenting utan sina droppar. Och sen kan man säga väldigt mycket mer om det där, men den här bilden, den är ett exempel då, för den avbildar ju egentligen inte så mycket, det är bara gult och blått liksom. Alltså visuellt så är den inte så märkvärdig, men i sin historiska situation så blev den här droppen någonting, det blev en bildhandling, alltså den drev, det blev bilden blev en handling i egen rätt, alltså bilden agerade, bilden sammansvetsade, bilden skapade någonting som inte fanns där förut. Så det är så konsten kan fungera i förhållande till politik. Jag vill lyfta ett exempel till och vi har knappt hunnit börja så måste vi snart sluta, men en annan bild som fastnar hos mig från din bok är också när du umgås med din dotter, och jag tänker att just den här mötet mellan generationerna och också klyftan mellan generationerna är så himla speciellt och viktigt för demokratiskapandet. Och vi såg någon studie nu som kom efter valet att hälften av förstagångsväljarna har valt att rösta på Moderaterna eller SD. Så det är ju en alarmerande liksom bakläxa till vår generation. Och här beskriver du lite hur ni rör er kring Mikael Endes bok Den oändliga historien och hur liksom konsten eller litteraturen blir ett möte till er. Men det är också en väldigt sorglig notering vid ett tillfälle där du säger att fast hon lägger mer timmar i den där skärmen och där har vi inte en gemenskap. Det är en verklighet där jag inte delar hennes verklighet med henne på samma sätt som i en läsupplevelse till exempel. Vad ser du för utmaningar för liksom just den yngre generationen för oss att fånga upp och förstå och liksom få samtalet och inkludera liksom de här rösterna, de ungas röster? Ja, nej, men det är ju en jättesvår fråga. Det är ju, jag tror att jag skriver det där för att jag vill visa på i det där kapitlet. Det är det första kapitlet. Det handlar om demokratin som en, alltså fantasin som en demokratisk kraft. Och hur alla barn har ju fantasi och vi har, och många vuxna har också lite fantasi kvar, även om det försvinner liksom med åren. Men då har vi ju konst, litteratur, bokmässor istället för att väcka det där till liv igen. Men barn har ju enormt mycket fantasi och det är därför det är så roligt att läsa tillsammans med barn. Det vet säkert ni alla som lyssnar här. Och vi läste då Mikael Endes Den oändliga historien, och den boken handlar ju om ett läge som han skriver där fantasien, som han kallar det, alltså fantasins land, långsamt försvinner. Det äts upp av intet, av ett mörker. Och samtidigt som det äts upp så försvinner det ner i förvanskad form, ner i verkligheten. Och i verkligheten, det som är skimrande fantasier i fantasien, det blir i verklighetens land lögner, vilseledande budskap, propaganda som får oss att göra det vi inte vill eller det som är skadligt. Så att den där balansen som han beskriver där mellan fantasi och verklighet, det är en av de bästa skildringar jag har läst av det där. Och när det gäller min dotter då, så ägnade vi oss då 20 minuter åt varje 20 minuter, en halvtimme varje kväll och läsa den här boken. Den är ju fantastisk. Den räckte länge för det är en lång bok. Men sen ägnar hon ju liksom så mycket tid som föräldrarna tillåter, och många föräldrar tillåter alldeles för mycket, åt sin skärm, det vill säga TikTok, YouTube, numera även en del Facebook och så sen naturligtvis olika filmsajter. Och vad som händer där, det vet ju inte vi vuxna alltid. Och jag tror det här att
Och jag tror att det är på någonstans är det där som demokratins framtid avgörs, därför att vi vet i grund och botten inte hur demokratin kan fungera, ska fungera, bör fungera i det digitala samhället. Och det är en av de här stora utmaningarna som finns där, ja, även en mängd olika konstnärer håller på och tänker på detta, men det finns väldigt många tecken i omvärlden som tyder på att demokratin som den är organiserad nu, den parlamentariska väljardemokratin, den klarar inte ett fritt digitalt nätverk, därför att det gör att vi på sikt, eller att stora grupper av befolkningen på sikt inte vet vad som är sant och vad som är falskt. Och då på något sätt kollapsar demokratin på samma sätt som gränsen mellan verklighet och fantasi kollapsar hos Mikael Ende. Så det där är en tung och svår fråga. Vi får tänka att vi står i någon form av transition till någonting, och vad det är ju något som också kommer ligga på axlarna på den här yngre generationen, vare sig vi vill det eller inte. Stort tack Stefan för att du tog dig tid att berätta om den här fantastiska boken, och ni som nu är sugna på att läsa den kan köpa den i hörnan där och få den signerad. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack.